Isak Rosén, snabbast i elite, eller Superligan. Och har kanske det hetaste bladet i hela Superligan också. Jajamän, kolla här. David kallar det Tutti Frutti-bladet och det gör du också. Det är det vi får kalla det. Det är nytt nu och det är jag som visar upp det här i Skandinavien. Roligt masterpiece-blad med cerisfärg alltså. Isak har gjort 1+1 i första perioden och det är godkänt. Det får vara godkänt. Det är egentligen inte jag som gjort det, det är bladet. Så helt rätt. Du, hur är det att spela inför så här sjukt mycket folk i Skandinavien? Ja, det är fantastiskt kul, är det, absolut. Det är någonting man skulle vilja göra varje gång, givetvis. Men man är förundrad. Man känner sig som att man är i himlen. Du, hur många poäng gör Tutti Frutti idag, totalt? Tutti Frutti, han är lite som Alberto Tomba. Han kommer i tredje också, så där kan det blixa till och 3+2 kanske. Vi önskar att Isak får rätt.